Baby. Vad är det du säger, Mathilda? Kan du säga någonting? Kan du säga någonting på svenska? Ja du, Mathilda. Kan du säga någonting? Ja, tycker du om dina fina skor? Matchande färg till din klänning. Hej Mathilda. Mathilda, come on. Let's go. Vad är det du säger, Mathilda? Ja, Mathilda. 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 Mathilda! Mathilda! Kom, Mathilda! Kom! Kom! Mathilda! Kom! Kom, Mathilda! Thank you.
where is the actual temple? Mathilda, Mathilda. Must be very uncomfortable sleeping in this way. I will put her in the... Yeah, okay, the car. It will take Yeah.